Ja, som jag alltid brukar börja mina små sändningar med ett stort ja. Och då var det då alltså en måndag idag. Den 11 januari va? Ska jag kolla här. Ja, det står ju det där. 2-1 idag brukar ju vara. Den 11 januari. Jag har ju försökt göra massor med korta sändningar och så, men det går ju inte. Det känns som att man... det är så mycket frågor man behöver fråga och så mycket grejer man skulle behöva utreda lite grann vad det som gäller här i Sverige och i världen idag. Så att det är svårt att hålla sig ner på mattan liksom. Men jag ska bara förklara snabbt vad den här grejen idag tänkte handla om. Det handlar om, finns det egentligen konkreta, snabba svar på frågor? Jag har 5 frågor bara här. De här frågorna är ju egentligen ganska spridda va? Det är ju lite försvarsdepartement och det är lite socialdepartement och lite finansdepartement. Och en massa departement är det. Men frågan är, har de koll egentligen på varandras departement? För det tycker jag ju är en viktig fråga. Att de har en helhet så man sitter liksom och bestämmer sig med saker. Och sen tror att det ska bli bra när man inte ser helheten. Jag skriver upp de här 5 frågorna för jag tycker de är ganska viktiga. Jag ska bara se om jag kan dela det här först. Så att det kommer ut. Måste börja med det tror jag. Ska vi se här. På mina små trådar här. Ja, det verkar jag inte vilja dela någonting just nu. Så vi struntar i det. Vi åker vidare. Det är väl bara att... egentligen ringa upp då och se glad ut. Och ringa till regeringen. Det är lika spännande varje gång faktiskt. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Regeringskansliet. Det här är Uffe Bergstrand igen. Jag har några frågor jag behöver fråga här. För det har blivit väldigt konstiga tider nu. Det börjar väl idag va? Den här nya... regeln med undantagstillstånden. 10 kvadratmeter eller vad det är. Tänker du på pandemilagen? Ja, jag tänker på det bland annat. Va? Men finns det någon uppe i regeringen som egentligen har full koll på vad regeringen håller på med? Alltså någon som har övergripande helt enkelt. Ja, du vet, som är lite så här kunniga kan man säga. Ja. Vi har ett gruppnummer på socialdepartementet som svarar på de här frågorna. Så att jag kopplar in dig dit. Ja, men det är underbart. Tack ska du ha. Mm. Ja, tack. Det är spännande det här. Vattenpaus. Det konstiga med just den här kopplingen är att det är Yvonne Mörke då. Hon är den som sitter och svarar på alla frågorna där. Så det känns nog inte helt rätt där ska jag säga. Ja, vi skippar den. Vi tar ett nytt samtal tycker jag. Sitta i kö, telefonkö, det är det värsta jag vet. Lite överdrivet, kanske inte det värsta. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Jag ringde alldeles nyss där men blev kopplad till socialdepartementet. Jag är inte helt säker på att det var helt rätt ställe jag skulle till. Mm-hmm. För att det finns ju massor med frågor ute idag va? Allt ifrån lockdown till att Ryssland kommer i Mombiti och att sen ska vi vaccineras och sen är det nedstängningen på YouTube och Facebook som ja, du vet, regeringen har varit inblandad i lite grann. Och sen det här nya The Great Reset. Finns det någon där uppe
eller inne på regeringsnivå där som egentligen har full koll på allting. Och då tänkte jag, som kan svara på 5 frågor övergripande liksom. Vad är vi idag i Sverige? Vad har vi för läge just nu? Kan ska fråga dig. Någon kommunikatör här skulle jag tänka mig på regeringskansliet. Det låter ju som en bra idé. Ja, då ska vi se här. Kommunikatör, är de mer insatta än presssekreterarna eller de alltså politiskt sakkunniga? Pressinformatörer, så att de bör ju veta också vad som händer. Ja, det bör de ju veta, tycker man. Ja. Men jag kopplar det här till presstjänsten här på regeringskansliet. Ja, det är underbart. Tack så mycket. Tack. Regeringskansliets presstjänster, det kan ens. Underbart. Det här är Uffe Bejerstrand, det här ser du. Jag tänkte höra med dig. Jag håller på att göra en liten avhandling här om läget i Sverige nu så här den 11 januari 2021. Och jag har 5 stycken jättekorta frågor och då sa de i växeln där att du vore den perfekta tjejen för det här. Stämmer det? Det tvivlar jag på, men jag kan ju ta in frågorna och återkomma. Tänkte du från någon tidning eller för vad var det? Jag är frilansande. Så att frilansande journalist. Så det, jag har kommit rätt om man säger så, men frågan är om du är rätt. Men det kanske du är, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller förrän jag har hört dina frågor. Okej, fråga 1, jätteliten här. Finns det något datum här, något slutdatum för den här så kallade lockdown som vi kanske är inne i någon slags variant av? Eller kan det fortgå hur länge som helst? Liksom, kan det fortgå flera år? Eller är det en sista datum att fram till dess kan vi hålla på så här? Sen efter det måste vi faktiskt öppna upp. Finns det någon sån satt datum? Okej, och nästa fråga. Du har inte något svar på den så här som du vet. Du vet inte. Finns det inget datum man pratar om där uppe? Att nu jag jobbar ju med myndigheten i regeringskansliet. Så att jag när jag hör dina frågor är att fundera på vart vi ska skicka dem någonstans. För den där var mer politisk. Jag svarar mer på andra frågor. Men du kanske vet vem man ska prata med istället och så kan svara på det direkt. Ja, det precis. Lite och det där är väl, tankar. Det beror lite på, men det där är väl liksom socialdepartementet som, eller om det är inrikesministern där i så fall. Det beror väl på vilka delar man... Vilken inrikesminister menar du då? Vem är det som är det just nu? Förlåt? Vilken inrikesminister menar du? För en del ministrar finns ju dubbla av och trippel och allt möjligt. Det är många. Det är många där. Ja, men det är Mikael Damberg eller Lena Hallengrens områden låter det ju som. Om man pratar lockdown och rekommendationer och så vidare. Men... Okej. Okay. Och sen nästa här då. Att vi har ett hot från Ryssland sägs det nu, va? Så det är därför säger försvarsministern då i DN så hävdar han att vi måste lägga massor med budget på att kunna vara beredd på att vi kan få markstrider i Sverige 2021. Och det känns ju väldigt avlägset för en liten kille i Tyresö som mig då. Jag känner, ska vi slåss här nu med stridsvagnar här utanför på Granängsringen där jag bor? Det verkar ju konstigt, det tror jag inte. Men han säger att vi ska vara beredda för det. Och då tänkte jag, det är också en fråga som är väldigt bra, tänkte jag. Det låter som en fråga till då försvarsministerns pressekreterare. Ja. Du har inte hört någonting heller runt där uppe eftersom du sitter med pressgrejen och så? Du har inte hört någonting att vi... Har något hot från Ryssland? För jag har inte märkt någonting direkt. Mer än att vi hotar oss själva för ryssen hela tiden. Men har ryssen själv hotat oss någonting, tror du? Har du hört någonting? Inte någonting som jag kan svara på, för det är inte mitt område. Så att det är det. Så frågar någon annan om. Det är därför att det låter som att det är någon för försvarsdepartementet att fråga om. Då kan vi ta nästa då. Det är fråga nummer 3 av 5, så det går undan här, vet du. Det här nya DNA-vaccinet, man kan kalla det för DNA-vaccin, för det håller på att rota lite grann i DNA-trådarna där. Är det 100% säkert? Och om det inte är det, om det går fel i både liten och stor skala, finns det någon som står för det? På något sätt, förlåt, jag bara
harklar man. Men finns någon som kan stå för det på något sätt då? Eller, och hur står man egentligen för det om det blir skador, stora skador? Finns någon reservplan där? För jag menar, tänker man vaccinera hela svenska folket, tänkte jag, va? Och så kanske det slår riktigt illa ut. Så att vaccinet i sig gör folk sjuka. Mycket sjukare än vi någonsin har varit. I grupp. Ja, då är det frågan om vad man får ersättning eller vad det finns för kompensation då. Ja, frågan är om vilken ersättning man kan få om man får till exempel narkolepsi. Vilken ersättning är värd att få ett helt liv förstört? För det blir ju. Den människa som får en narkolepsi till exempel, som det förra vaccinet förra gången, det var ju ganska läskigt. Och det här är ju helt nytt. Det är ju inte ens ett vanligt vaccin. Det här är ju något annat. Och då frågan, finns det någon som kan man överhuvudtaget ersätta ett förstört liv? Går det? Det låter ju också som ersättningsfrågan kring vaccin. Det låter ju också som socialdepartementet, tycker jag. Om du ska ställa den vidare sen. Nästa fråga. Okej, det är mycket socialdepartement. Då tar vi nästa då, nummer 4. Varför finns inga protokoll från regeringens möte med de sociala medierna? För yttrandefriheten har ju begränsats ännu mer sedan dessa möten. Kan man få reda på egentligen, finns det ingen lag på att de måste ha protokoll när de gör sådana möten för svenska folket? För efter de hade möte med YouTube och Facebook så stängs ju saken ner mycket, mycket snabbare och lättare. Och så fanns det inga protokoll. Och Expressens Mattsson var väl med på mötena också. Varför sitter en Expressen Mattsson med på sådana möten? Det har ju inte vi som är väljare bett om. Så det är en bra fråga, eller hur? Tycker jag. Jag vet inte. Vad tycker du? Ja, alltså, den frågan är väl någonting så fall, som jag skulle kunna kolla på. Måste man föra protokoll på? Menar du de statsråd eller ministrar har möten med externa personer? Man måste föra. Ja, jag tycker väl nästan det. För att de sitter ju där för våran skull. Och vi måste ju veta vad de pratar om. Och så. För efter de var där uppe hos YouTube och Facebook och grabbarna, så blev det mycket sämre i Sverige vad det gäller yttrandefriheten. Och den är ju en jätteviktig grej i våran grundlag, kan man väl säga. Det är ju liksom en av våra stöttespelare, som det heter, va? Man får gå vad man vill till exempel på mark, och man får säga vad man vill, ska man få göra i alla fall, va? Och sådär. Och när man drar in på den som de gjorde där och sådär. Jag känner mig lite strypt, va? Det är så. Ungefär som att man har fått någon våldsgubbe på sig och stryper den sakta men säkert varje dag. Så känns det lite grann. Så ska det inte kännas. Jag menar, det här är ju, jag känner att vi lever i ett fritt land, va? Men det känns ibland som att vi gör det längre. Liksom. Och det är det jag måste få lite svar på. Men det där med protokollen där, att det finns regler och paragrafer för det, det vore ju toppen. Om det finns det. Eller? Ja, jag får kolla upp det då. Jag vet inte exakt vad som liksom gäller kring. Jag tror inte det finns någon sån bestämt att man måste föra protokoll eller minnesanteckningar, men jag ska inte svara på det, utan jag får återkomma och kolla det då. För annars blir det ju så här. Sista frågan. Oj, jag förstår. Jag är snabb. Hör du, alla snackar så mycket om det här nya begreppet som jag tycker låter så läskigt, va? Och det är The Great Reset. Vet du vad det betyder för någonting? World Economic Forum, det är ju jättestort. De som har stiftat det här konstiga. Vad hette det? The Great Reset. Hela nätet är fullt med det där, va? Och det är inga konspirationsteorier, utan det är en gubbe där från Tyskland, en äldre kille på 85 år någonting, som sitter och berättar om det här. Och det är någonting som banker och sånt har anammat väldigt bra. Och någon till och med regeringsman sa väl i något, när jag ringde för länge sedan och frågade, då sa de att det är ungefär lite grann som 30-talet. Och det känns ju scary. Och då undrar man liksom, The Great Reset, samtidigt som vi lånar miljarder, och av vem lånar vi de miljarderna? Vem är det som sitter med så mycket deg så att de kan låna ut miljard efter miljard till länder som är konkursfärdiga liksom? Vad finns det för tanke med det? Ja, det där vet jag inte. Den känns ju något om, men då är det väl biståndsfrågan, eller är det till finansministern, finansdepartementet då, som du ställer den frågan. Men om man tänker då så här, om man tänker då alla de här olika sista grejerna då, det är ingen fråga utan det är mer så här en slags tanke bara. Om man tänker då, det här är ju 5 olika marker, kan man säga. Det här är ju lite vaccin, och det är lite regering vad det gäller krig, och det är lite lockdown, lite ekonomiskt och sådär, va? Finns det ingen, tror du,
uppe i regeringen som har full koll, som man kan fråga de här frågorna, som liksom verkligen vet vad som händer med Sverige nu? Eller sitter man alla med varsin liten låda och styr och tjoar i, och sen så vet de inte så mycket om vad som händer i lådan bredvid liksom? Kan det vara så eller? Det finns ju en samordning, men om man vill ha detaljerade svar på olika frågor så brukar det vara bättre att varje, liksom det finns en ansvarsprincip kring det, respektive departement. Men finns det ingen samordningscentral där som vet sådana enkla frågor? För det är ju en enkel fråga. Finns det något slutdatum på en lockdown? Eller kan det vara lockdown hur länge som helst? Och så frågan, är vi hotade från Ryssland? Det är väl det, ja eller nej liksom. Och i så fall, vilka hot är det? Och då måste man ju kunna veta det. Så någon samordningscentral måste väl kunna finnas, någon samordningsprioriterad verksamhet på något sätt, eller? Ja, men jag tänker om du vill ha snabba svar så är det väl bättre att ringa till sin pressekreterare. Jag vet inte varför du inte gör det när det är politiska frågor och du är journalist. Ja, men jag tänkte just det här med att halva min tanke, det är just, det är inte bara frågorna. Utan det är frågan att finns det någon som har full koll? Skulle statsministern, men han svarar ju inte såklart. Men skulle statsministern ha svar på alla de här frågorna till exempel? Han som inte ens vet hur man beställer från nätet, läste jag. Det var väl en anledning till att han var ute och handlade. Och så, har han full koll på de här grejerna tror du? Allihopa. Eller, jag kan inte uttala mig om det, men han får ju nog vara något att svara på. Frågor om alla möjliga saker. Han är ju statsminister. Ja, han är ju statsminister. Det är det han är. Ja, frågan är, finns det ingen sambandscentral? Det måste ju finnas någon. För de kopplar ju mig till dig och sa att du var det. Men då var du inte det. Finns det någon annan sambandscentral som jag inte känner till? Som de inte känner till? Finns det något departement? Någon underliggande variant där? Grupp med människor? Det är ju... Nej, men jag tänker att om du vill... Alltså... Jag kan ju, om du skickar ett mejl till mig kan jag ju liksom se om jag kan få fram svar på olika frågor eller om jag skickar och ber någon återkoppla från respektive departement. Så, eller så återkopplar jag från efter att jag har fått från dem. Men då får du återkomma med ett mejl och skriva gärna ner dina frågor så att jag inte tappar bort det. För det finns ju ganska mycket, det är ganska många som hör av sig idag om olika saker. Ja, jag hör det. Men, ja, det viktigaste är egentligen inte bara frågorna, utan det viktigaste att frågan är om det finns någon som egentligen har full koll på vad som händer i Sverige. För att det är så liksom, när man kör bil till exempel, måste ju händerna ha samma koordination som fötterna har. Och huvudet och synen och hörseln. Och det är en koordination där för man ska köra bilen. Är din liksom. Fråga egentligen hur fungerar samordningen i regeringen? Ja, det blir ju en slags... Det finns ju ett departement som jobbar med det. Så att statsrådsledningen har ju det uppdraget. Det finns alltså något departement som... Men om det gäller krishantering så är det ju... Då finns det ju ett kansli för det som jobbar med det på justitiedepartementet. Så det är lite olika vad man... Allt det här är ju egentligen en krishantering. Faktiskt, för det är fem olika kriser jag pratar om här, va? Men det är just det att... Det jag försöker få fram, om det finns någon som har full koll. Om nu statsministern har det, då är det ju toppen. Då är jag jättelycklig, va? Jag tvivlar ju på det, men jag är jättelycklig. Frågan är om det bara är han i så fall som har det. För det måste vara fler som har full koll än han, om han nu har det. Och det är en sån person jag tänkte att man kunde söka med hjälp av dig. Då kanske du vet någon sån. Måste ju finnas någon som är jättekunnig. Nej, varje departement har ju svar på sina frågor. Sen så kan man ju liksom... jag har ju inget namn som jag kan ge dig så. Men det finns ju väldigt många som kan väldigt mycket. Men vi får... Om jag ska ta fram något förslag och svar till dig, då stämmer man ju av med departementen. Såklart, det kan ju vara ganska detaljerade svar. Vad tror du om pressekreterarna som sitter under Löfven direkt? De killarna, de måste väl vara så allmänbildade, just dem, på allt det här, eller? Ja, de är ju vana att jobba med övergripande frågor som han är statsministern. Så det kan ju ringa och... Så det kanske vore det bästa, liksom, de gubbarna. Ja, alltså jag skulle testa det, men de kommer säkert behöva återkomma liksom. Så, men Men jag behöver jobba vidare. Ja, jag förstår det. Hör du, ha en otroligt trevlig 11 januari i alla fall. Ja, det är det. Ja, tycker det jag. Ja, tack så mycket. Det ska jag. Hej på dig. Hej då. Hej. Ja, det är bara upp på hästen igen. Ska vi se, då tar vi sakkunniga.
hos Stefan Löfven. Välkommen till Regeringskansliet. Ja, men god dag, god dag. Jag blev kopplad alldeles nyss till en fantastiskt tjusig, trevlig tjej i... hon var någon sån här pressekreterare, tjej där. Men jag söker ju alltså någon som kan svara på 5 enkla frågor som är ganska övergripande bara över hur läget i Sverige är just nu den 11 januari. Och då, hur menar du då läget är? Jag vill säga så här, jag har 5 frågor som är skitenkla. En handlar om lockdown, hur länge kan hålla på. En handlar om Ryssland, vilket hot vi har därifrån eftersom man ska mobilisera markträning nu i Sverige för strid på svensk mark. Och en som handlar om vaccinets säkerhet, det här nya som är ett helt nytt DNA-baserat elände. Ja, men det är väl inga enkla små frågor. Vi måste ju börja någonstans. Okay. Nej, det är det inte. Okay. Vi börjar med det här med Ryssland tycker jag. Ja, det börjar. Får vi se vad vi gör. Utrikes- och säkerhetspolitik Ryssland. Ja. Koppla dig på Karl Mörner. Ja, schysst. Karl Mörner. Det är han jag pratat med innan, tror jag. Varför tycker jag att det är så lätta frågor för? Välkommen. For information in English, press 1. Karl Mörner. Svarar inte för att ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. Välkommen till Regeringskansliet. Hejsan. Jag var kopplad till Karl Mörner alldeles nyss, men han svarar inte. Jag skulle ha reda på en sån här enkel fråga tyckte jag då, som om vi är hotade av ryssen nu, för det har ju nämligen försvarsministern sagt i DN alldeles nyss här. Det är 1 av 5 frågor egentligen, men egentligen är inte det jag vill, utan det är så här, för jag är en lång stor jättekort eftersom du sitter i växeln, så har jag 5 olika frågor som är skitenkla egentligen och så. Väldigt enkla, det är i stort sett bara ja- och nej-frågor. Och då söker jag egentligen någon uppe i regeringen som har svar övergripande, för att har man inte övergripande svar då är det svårt att styra, va, tänkte jag. Så tänkte jag. Ja. Mm. Men om det är Ryssland, det finns en annan som har Ryssland och Ukraina delvis. Jag kan ju prova på samma enhet. Ja, fast det är Elina Wikström. Men tanken är, jag har 5... om det är utrikes, ja, så är det politiskt sakkunnig åt utrikesministern. Men finns det ingen som har liksom full koll? Jag menar, statsministern borde ha full koll, men han kan man inte få tag på. Men finns det ingen under honom som har liksom... Nej, statsråd sitter och svarar i telefon. Det gör de inte. Så att då blir de politiskt sakkunniga. Och eftersom det gäller Ryssland och gäller UD så lär det politiskt sakkunniga. Ja, det är bara en av frågorna. En av frågorna är ju liksom hur länge den här lockdown kan fortgå. Hur länge vi har pengar för det. Och vem vill låna de pengarna av? Det är olika frågor. Men det är inte med samma person som sitter. Utan då har vi de här coronanumret och då eller blir det någon politisk sakkunnig till det här. Det är imorgon bitter för de finns på plats. Men då är frågan... Om du vill kan jag prova Elina Wikström nu. Var sitter hon någonstans? Hon sitter på UD, på EC, Ryssland central... Ja, men det kan vi ta. UD låter ju trevligt, va? Centralasien. Ja, Centralasien är där Ryssland ligger. Ja, då kör vi på det. Elina Wikström. Tack ska du ha, tack ska du ha. Frågor. Den verkar inte riktigt vara helt vaken än. Skit i den. Ring vi en till. Det är för närvarande många som ringer. Vi tar strax emot ert samtal. All our lines are busy.
Please hold. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Jag har ringt nu ett par gånger här, men jag har blivit lite felkopplad och man kommer inte fram och så. Jag vet inte, folk kanske slutar jobba tidigt i regeringen eller inte. Du, jag har fem olika frågor som jag tänkte få ett svar. Jag vet, svar. Du pratar alldeles ja, tyst med mig. Ja, underbart. Det är du, ja. Vad härligt. Och då fick jag inget svar där du la Nej. På och gäller det pandemi så får vi återkomma imorgon. Nej, inte bara pandemi. Det är alltså fem olika frågor. Det gäller allt ifrån The Great Reset som man pratar om väldigt mycket ute nu på nätet. Från banker och sånt. Banker och sånt pratar också om det. Och ja, det är säkerheten i vaccinerna och det är yttrandefriheten via YouTube och sånt. Så att det är någon som har övergripande svar uppe. Det är det jag söker. Det har vi ingen här. Och YouTube är sån? Privat. Ingen här som går in. Jo, men regeringen har ju varit yttrandefrihet där. Yttrandefrihet finns en lag, men ja. Man kan inte svara på vad YouTube gör. Nej, men, jo, men om de har gjort i möten med dem. När det gäller yttrandefrihetslag, ja, men om du lyssnar på yttrandefrihetslagen så kan jag i så fall koppla det till någon. Mm, vi ska se. Det tar vi. Det är toppen. Det kör vi på. Och de andra, när fortfarande när det gäller pandemi och corona så är det ju samma nummer. Vi ska se här. Ett ögonblick bara. Okej, okej. Hej på dig. Ja. Kopplat till Johan Albin som har yttrandefrihetsgrundlagen. Varsågod. Underbart. Välkommen. For information in English, press 1. Johan Albin. Svarar inte. För att spela in ett meddelande, tryck 2. Höraktigt, ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. For information in English, press 1. Johan Albin. Ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. Det blir nog bra. Välkommen. For information in English, press 1. Johan Albin. Svarar inte. För att spela in ett meddelande. Ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. Man dålig välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Var det jag pratade med alldeles nyss? Det var det säkert. Om Johan Albin där. Nej. Ja, där ser man. Har du inte ett tag? Där ser man, nej, där ser man. Vad trevligt. Du söker Johan Albin. Nej, det? Jag gjorde det, men det hakar upp sig i växeln där. Jag måste ju säga så här, jag har ju ringt många företag i mitt liv. Alltså, men växeln ni har där, den skulle man byta ut. Jag önskar jag var en leverantör, kan man säga. Men du, har du... Ursäkta, men nu förstår jag inte. Du söker vem? Ja, jag söker, för jag har lång historia kort då. Johan Pablo kan vi ta. Politisk sakkunnig hos Stefan Löfven. Ett ögonblick. Ja, den tror vi på. Hej, är det Johan Juan Pablo? Ja, vem pratar du med? Det är Uffe Bejerstrand igen. Jag pratade med dig för någon vecka sedan eller två.
Eller tre. Ja, precis innan jul. Ja, innan jul var det. Det är så länge sedan. Det är ju helt hopplöst det här. Ja, men alltså, jag sitter superilla till nu. Gör det. Kan vi höra sitt i veckan? Det skulle du kunna göra. Du kan bara ge mig ett namn vem jag skulle kunna höra av mig på som har en övergripande känsla över vad som händer just nu. Så man kan fråga fem enkla frågor men som har övergripande så man inte blir kopplad till departement. En om hur liksom det, om det finns någon tid för senast datum man kan ha lockdown i Sverige. Hur länge vi kan hålla på innan pengarna tar slut, va? Och sen är det en grej om vi har problem med ryssarna, för det säger ju nu försvarsministern i DN, va? Och sen om man tar ansvar för... Det är ganska breda frågor. Jag det är breda frågor. Mejla. Det är breda frågor. Jag tror att du får mejla. Finns det ingen som har koll fullt ut liksom, och som vet att det här är Sverige? För jag har bra koll, tycker jag, fullt ut. Men jag har liksom känslan att det finns någon där uppe. Jag tror helt enkelt, när du har så breda frågor så är det nog bäst att mejla. Men du, jag måste faktiskt lägga på. Okej. Jag förstår dig. Jag gillar dig. Ja, det är bra. Hej på dig. Hej. Ja, han har ju pratat med förut. Han var ju trevlig. Han är det faktiskt. Synd att jag kunde prata med honom nu. Men det är frågan där. Är om någon har övergripande koll? Det är ju det. Välkommen till Regeringskansliet. Hejsan. Var det dig jag pratade med alldeles nyss? Om saker och ting, om du känner igen min röst? Nej, kanske inte. Nej. Då börjar vi om här. Du, jag söker alltså någon som har övergripande koll uppe på regeringen. Om man har fem enkla ja- och nej-frågor, alltså väldigt enkla frågor egentligen, på ganska komplicerade tankar egentligen, men det är enkla frågor. Finns det någon som har övergripande, eller måste man ringa till socialdepartementet angående till exempel vaccinen? Ja, eller? Det finns ingen som har övergripande, nej. Men, ja. Det finns ingen som har det, menar du? Inte, statsministern har väl det, måste han ju ha, eller? Ja, men honom kan du inte prata med direkt. Nej, där ser vi. Det blir lite moment 22 där. Han vet, men han kan man inte prata med. Jaha, vad gör man då, hörru du? Jag har ju inte sagt att han vet. Men det var jag som sa. Det var jag som sa. Jag hoppas att han vet. Men vad gäller det för någonting då? Ja, det är jättesnabbt. En fråga gäller hur länge vi har tid, eller inte tid, hur länge vi har råd att stänga ner ett land på det här sättet och massa småföretag som går i konkurs. Hur länge det är? En fråga är Ryssland. Är vi verkligen hotade därifrån? Det sa försvarsministern att nu ska vi träna för landstrid i Sverige. Ja, men vi får ta en sak i taget. Ja. Du ställer frågorna till mig och det är ju ingen idé. För nej, det gör jag inte. Utan en fråga i taget. Ja. Men den stora övergripande frågan är just inte frågorna egentligen, utan finns det någon som har svar på alla de här frågorna? En person som kan det här? För det är ju enkla frågor. Så vitt jag vet så har jag just svarat på det. Att det finns inte det, nej. Då. Jag har inga uppgift på vem det ska vara som kan svara på allting. Finns det inget departement där som är så där typ samordnadsdepartement? Samordnande av allt typ? Det gör inte det. Då säger vi så här, jag har pratat med han, otroligt trevlig kille, Juan Pablo, har pratat med ett par gånger förut, va? Men då tänkte jag den här, det finns ju en som heter Joel Stade, va? Stade, inte Stade, va? Utan Joel Stade, han är väl politisk sakkunnig under statsministern. Tror inte han kan vara där, kanske? Han borde ju veta, han sitter ju under. Jag ringer på. Underbart, tack så bra. Ja, spännande. Oj. Jag kunde besparat er det här. Men. Det är intressant. Sämre. Nu tar vi ringen igen. För jag
Ska jag lägga till en grej då innan jag ringer nästa samtal? För jag ska inte ge mig. Jag ska ha någon som säger att det är bedrövligt där uppe. Jag tycker det är det som är huvudtanken med den här ringningen. Det är inte att få svar på de här fem frågorna. Utan det bedrövliga i det här är att, som jag ser det, när man kör bil, va? Det sa jag ju till någon där innan, vem det nu var. Vad hette hon, va? Elina Wikström tror jag hon hette. Att man kör bil så samverkar ju liksom öron, ögon, ja, näsa ibland också. Om det brinner i motorrummet där så känner man att det luktar brand i bilen. Och så lite fötter och lite händer. Lite nacken när man ska rida huvudet åt höger och vänster och kolla och så. Va? Allting samverkar ju. Och det är vad jag tror, att man sitter som förare liksom i en bil så där, då måste man samverka. Det är inte så bra om det är fem man i bilen och alla sköter varsin pryl utan riktigt ha koll på den andra, va. Som han som till exempel har ratten, va? Så det är jävligt bra om han styr åt det samma håll som ögonen ser att det där hållet är ett bra håll att styra åt. Alltså för mig är det så otroligt logiskt det här bara. Jag kan inte se det logiska att man inte har liksom någon som har lite övergripande koll. Det är klart att man kan ju inte ha någon som kan allt om allting. Absolut inte. Men om det finns ett datum för när lockdown, det sista datumet. Det måste man ju kunna diskutera där uppe, tycker jag. Det borde ju vara liksom att grabbar, vi måste få häng på det här nu. Vi kan inte hålla på mer än till 5 maj. Alltså 5 maj är sista dagen. Sen måste vi öppna upp. Det är som man dyker i en bassäng, va. Då håller man ju andan en viss tid, va. Man håller inte andan längre. Det finns alltså en tid. För mig är det 45 sekunder där för mig när jag kan dyka under vattnet. Jag har varit uppe på 60 gånger tiden, kommer jag ihåg. Men jag får med att det är 45 sekunder. Sen börjar syret ta slut, va. Och det vet jag. Det finns till 45 sekunder kan jag vara under ytan, va. Och därmed om vi har ett hot från Ryssland eller inte, ja, har vi det? Det är väl bra om man vet det. Eller bara försvarsministern som för sig liksom att vi har ett hot från Ryssland. Då, hur skrämmande om det var han som tror det. Det är läskigt. Det kan ju starta krig för mindre om man säger så. Och sen DNA-vaccinet, det är väl enkelt. Är det någon som tar ansvar? Och i så fall, på vilket sätt kan man ta ansvar när någon får narkolepsi eller dör eller vad fan som helst? Ja, och varför finns det inga protokoll när regeringen pratar yttrandefrihet med YouTube? Varför inte då? Det är väl lätt att säga. Antingen säger vi glömde. Ja, eller vi sket i det. Eller vi ska tänka på det, vi gör det nästa gång. Eller kan man skriva det baklänges. För de kommer säkert ihåg vad de pratar om. Det kan ju inte vara så att de går upp och snackar där och sen glömmer de bort vad de snackar om. De kan skriva ett sånt protokoll efteråt. Men det gör de inte. Varför gör de inte det? Mattsson var minst med också från Expressen. Då. Han var väl där också, tror jag. Och sen det sista här. Vem lånar vi alla pengar av? Det måste väl kunna vara ganska öppet, va? För den frågan måste väl alla ställa sig där uppe. För alla är ju med och stänger ner. Någon måste väl i varje departement säga så här, men grabbar, var lånar vi alla pengar ifrån? Men det känns inte som att de vet det. Jag måste ringa igen. Jag kan inte sitta här och se dum ut. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Är du en av dem jag pratat med alldeles nyss här? Om du känner igen min röst? Nej. Det tror jag inte, nej. Nej, ja, bra. Trevligt. Hör du, det är jätteenkelt. Jag söker bara, det måste finnas någon på regeringen. För jag litar ju på att regeringen vet vad de gör. Men det måste finnas någon som har svar på typ 5 väldigt korta, enkla frågor. Men de rör olika departementen. Och min fråga är, finns det någon som har full koll uppe på regeringen? Eller är alla... jobbar alla i slutna lådor, liksom i slutna fack? Nej, det kan man väl inte, men att det är någon som har full koll på vad man gör på ett annat departement. Så pass, ja, inte full koll, men till exempel det här med lockdown, men hur det länge det kan hålla på? Det beror ju helt på om det är ett sånt område, så att det är, som det heter, departementsövergripande eller inte. Alla områden är ju definitivt inte det. Men som det här med att om det finns ett datum, för sista datumet vi kan ha ett lockdown, har vi råd liksom att ha det hur länge som helst? Det måste ju finnas ett datum som är sista datum. Efter det måste ju bara låsa upp, annars går Sverige helt åt helskrutta. Och det kan du inte få göra. Och det datumet borde ju vara någonting som alla funderar lockdown på. Vad sa du? Ja, du får testa och ringa imorgon till Yvonne Mörke. Ja, jag har pratat med henne förut. Hon är jättetrevlig, alltså, men hon hade inga svar på det. Och hon var jättetrevlig. Vi pratade faktiskt i en timme. Hon var fantastisk. Det är nästan så vi skulle gå på middag efteråt. Men hon hade ju liksom inga svar riktigt. Hon är bara jättetrevlig. Men hon vet ju inte, till exempel, som min fråga nummer 2. Det är ju det att försvarsministern har sagt att vi måste träna markstrid i Sverige nu. För vi ska vara beredda på att sånt kan hända.
Och det tycker jag är konstigt, för jag lever ju inte alls i en krigsvärld, kan jag säga det. Och då tänkte jag att såna här, det är ganska lätta frågor. Känner regeringen där borta att ryssen är på? Det borde ju alla känna, alla departementen borde ju känna vad som gäller, tycker jag. Jag skulle vara jätteintresserad om jag satt med i kulturdepartementet om någon sa så här, ryssen är på väg in i Sverige. Oj. Det blir ju svårt. Ja, men det är ju sånt som inte liksom vi är informerade om, vilka samarbeten de har mellan departementen. Det tycker inte de att vi behöver veta. Nej, det förstår jag. För det förstår jag. Det byts ju hela ja, tiden också. Jag förstår det. Men det måste ju finnas något departement som har hand om övergripande frågor. Liksom om det ringer en annan statsmakt liksom till, vi säger på skoj nu att de skulle ringa från ett annat land och säga så här, vi vill veta ungefär i enkla ordalag hur det ligger till i Sverige. Blir de kopplade runt på alla departementen då? Eller finns det ingen talesperson som säger så här, jo, men vi känner ett visst tryck från Ryssland och lockdown kan hålla på med. Ringer de från en annan statsmakt, då brukar de ha telefonnummer redan. Ja, just det, men då är frågan. Alltså då har ju de andra kontaktuppgifter som inte vi har. Men växeln borde väl ha, om det finns något sånt departement. Finns ja, det? Men borde och verkligheten är inte samma sak. Nej, det är det verkligen inte. Det är det aldrig någonstans. Det är för jävligt faktiskt. Men hör du, vad gör vi då? Då tar vi kulturdepartementet, för det känner jag ju han, Uffe Dere, vad heter han? Dernestig, va? Trevlig kille, Ulf. Dernevik. Dernevik heter han, just det. Ja, jag kopplar. Underbart, tack så mycket. Han brukar svara. Välkommen. For information in English, press 1. Ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan. Har du August Arvidsson i kulturdepartementet där? För att Dernevik svarar inte. Om du har han där. Ja, toppen. Jaha, där ser man. Kaffebreak. August Arvidsson. Underbart, August Arvidsson. Du känner igen min röst, eller hur? Jajamän. Jajamän. Du är ju bara bäst. Hörru du, jag tänkte vara snabb idag. Jag ska inte alls vara långsam. Ja. Det är skitenkel grej. Ja. Jag har egentligen jag har fem frågor, men du ska inte behöva svara på någon av dem faktiskt. Men det är fem frågor som egentligen borde kunna ligga på olika departement. Det ena är hur länge man kan ha lockdown utan att Sverige går omkull, konkurs och så. Och om vi ska ta på oss hjälmen redan nu angående Ryssland, om det är det som gäller. Och sen om det här nya DNA-vaccinet, om man tar det och blir en grönsak, vem betalar det? Och fjärde då, protokollen som regeringen borde ha ifrån mötena med YouTube. Och sen sista då, vem lånar vi alla dessa miljarder av i detta stora Great Reset? Det är fem olika frågor, fem departement, va? Men jag har ringt till växeln då och frågat dem flera gånger om det finns någon där, förutom statsministern då, som har koll på de här enkla frågorna. För det är ganska enkelt. Om vi har ett hot från Ryssland, vad består det hotet av? Det är en enkel fråga. Det kan jag nästan svara. Men finns det någon som har full koll? Ja, det är väl det. Den frågan är väl också försvarsmakten man kan vända sig till. På just den frågan, ja. Men vad jag menar med full koll är, om det finns någon som kan svara på de här enkla frågorna, är vi försäkrade för att vi verkligen ska klara av det här nya vaccinet? Om det händer någonting stort, var vänder vi oss om? Och vad finns det för möjlighet att få ett nytt liv? Ja, jag får ju bara hänvisa det vidare. Det är Socialdepartementet som kan svara på den frågan. Men det är ju klart att regeringen beslutar som ett kollektiv. Det finns ju givetvis personer på andra än fler än statsministern som har koll på alla dessa frågor. Men det kanske inte alltid lika lätt att få ett samlat svar just som
som medborgare eller frågeställare, utan där är det ju liksom fördelat på de olika departementerna och myndigheterna och svara. Okej. Nu jobbar ju inte du med det här riktigt, va? Men vad som gäller kulturen då? För du sitter på kulturen, eller hur? Jajamän. Ja, då har jag skrivit rätt här, vet du. Då är det ju så här, alla de här kulturarbetarna då som just nu har yrkesförbud mer eller mindre, värre än någonsin. Alltså det är ju värre än någonsin. Hur gör man med dem nu, alla de här som har först och främst de som har små företag då, det är många som har företag, liten firma och så. Först använder man ju liksom de pengarna som finns i firman, och sen använder man ju inventarierna i firman och säljer dem. Och sen tar man de privata pengarna man har och sen säljer man de privata inventarierna man har. Och när man inte har någonting kvar överhuvudtaget att göra, man får ingen jobb någonstans, för det är bullshit som det heter på engelska, att man kan få det på Arbetsförmedlingen. Det finns några som får det, men alla får det inte. Om man då hamnar mellan alla stolar, då måste man ju kunna veta nu, vad gör man egentligen? Ska man utbilda sig till bankrånare, eller vad är det som gäller där liksom? Ja, alltså det har ju på kulturområdet beslutat som ett stort antal åtgärder, och det är ju då framförallt de jag får hänvisa till, de stöd som går att söka hos Kulturrådet och de stöd som går att söka hos Konstnärsnämnden. Men där får väldigt många få avslag där. Väldigt många får avslag. Väldigt, väldigt, väldigt många. Och de flesta har inte ens sökt, de vet inte om att det finns. Ja, 95% av de som sökte hos Konstnärsnämnden senast blev beviljade. Om jag minns det hela rätt, 94-95%. Det tror jag så några stora mängder avslag är det egentligen inte, men vi vet om att det finns de som hamnar mellan stolarna också, eller som inte uppfyller kriterierna. Då har jag haft otur, för jag har ju massor med folk som jag har pratat med som inte har fått den spänn. Och då tänker man ju så här också, de som får pengar, de får ju, det är så här, om man har, vi säger 20 000 i kostnader varje månad för att bara ens kunna gå runt, va? Och så får man kanske anslag då eller bidrag med typ 6 000 kronor eller 5 000 kronor. Och då vet inte jag riktigt hur de har funderat på där, för att vem ska betala resten? Gör man inte det, så går man ju i konkurs liksom. Det är inte det, man kan ju inte bara betala en del av hyran och sen är alla glada, utan det är så att, och det kan ju inte du svara på heller, och du är inte ansvarig för det heller, va? Utan det är mer, det är alltså väldigt kaotiskt här ute bland folk, va? Folk undrar vad det är som händer, man får inga svar på någonting. Och när man ringer till växeln där uppe, jag har ju frågat, jag har ringt 4 eller 5 gånger nu bara för att försöka få fram, finns det ingen som har ett övergripande svar? För jag brukar dra en liknelse, det är det här med att när du kör bil, va? Då vill du att armar och fötter och ben och ögon och hörsel och allting ska vi samarbeta för att ska kunna köra den här bilen. Och fattar egentligen Damberg hur illa det är i resebranschen och kulturbranschen och många andra branscher? Fattar de egentligen hur rädda folk är för det här nya vaccinet, eftersom det inte är ett vanligt vaccin? Det här är ju en DNA-baserad liten pryl som är helt ny också, som aldrig testad live. Och det har man kommit på 8 månader. Det ska man spruta folk fulla med, va? Och folk är oroliga. Och det finns ingenstans man egentligen kan få svar, utan det är mycket hänvisningar överallt, va? Och den ena handen vet inte vad den andra gör. Det är så det är, va? Och ja, just vad gäller vaccinfrågor där vet jag förmodligen ännu mindre än vad du gör. Jag kan inte svara på just de frågorna som vad gäller vaccins utformning. Om vi tänker bara på en grej bara snabbt här. Om man tar DNA-vaccinet här och funderar på det, vad kan det göra för någonting med en kulturarbetare? Ja, vad är sambandet där? Sitter man risigt till innan, får man inga pengar, och man kämpar som ett svin för att få upp stålar till familjerna, så man får inga bidrag och det är bara kaos allting, va? Och så mitt i det här så går man iväg och tar man det här vaccinet då, som de säger man ska ta. Och så får man de här sköna skakningarna som många har fått nu. Jag har sett mycket filmer från staterna där folk lägger ut att det här är jag. Alltså inte någon skröna, utan de själva lägger ut och säger, det här är jag. Så här blev jag. Och då blir man lite rädd, va? För som musikant, va? Då får man inte hålla, man får inte liksom, man kan inte sjukskriva sig direkt. De flesta har inte den optionen riktigt. Jag har inte många småföretagare överhuvudtaget, ska jag säga det. Och vad ska man göra då om man blir sjuk av den här? Så det är ju liksom, den här vaccinbiten har ju in sin fråga även in i kulturdepartementet, va?
Och det här med, som jag sa för lockdown, hur länge kan det hålla på? Är det någon som egentligen har räknat ut hur länge vi har råd, eller ska vi låna massor med miljarder till? Och då är det bra om man vet, vem lånar vi de här miljarderna av? Blir vi skyldiga dem någonting i, ska man säga, som nation liksom? Ligger vi och blir beroende av ett annat land eller personer, eller vad är det som... Ja, alltså där får jag ju hänvisa till Finansdepartementet, men jag kan ju ändå säga att Sverige har bland de absolut lägsta statsskulderna i Europa fortfarande. Ja, fast svenska medborgarna har ju inte det. De har ju de största, kanske inte de största i hela Europa, men jag känner ju massor som har gått konkurs, hur många som helst, och de får ingen hjälp. Det är, alltså, det är kaos, det är självmordsläge liksom på folk, va? Och den grejen borde ju Socialdepartementet suga in, hur de som har det taskigt egentligen mår. För att det känns inte som att de gör det riktigt, faktiskt. Just det. Då ska vi se. Men är det någon fråga jag kan svara på egentligen? Är det någon fråga som rör kulturområdet direkt? Många frågor har ju en indirekt påverkan på kulturområdet. Som om det nu skulle bli problem med det här vaccinet, så... Ja. Har ju fått en indirekt påverkan, men fortfarande så ligger huvudansvaret på Socialdepartementet, så att det är nog dit jag får hänvisa frågor om. Och de är det fegaste, departementet. Ditt departement är i alla fall lite modiga, för där svarar ju både du och Dernevik när man ringer, och ni är trevliga och jättebussiga. Men Socialdepartementet har satt stackars Yvonne Mörke att svara på allting. Allt. Man kommer inte in till pressekreteraren en gång, trots att man ringer som någon slags, jag vet inte vad... Förstår du vad jag menar? Man kommer liksom inte in bara, va? Utan man hamnar hos henne. Hon är astrevlig, alltså verkligen så här en kanontjej, va? Men hon har ingen riktig koll och säger det själv också. Jag kan ju inte allt det här, det är så mycket. Så, oj, så hon skrattar och man är lycklig. Och det är ju, då känns det nästan som att man sätter en målvakt där, för att jag tror inte de har... Alltså det här, mina frågor, de här fem frågorna, det är inte de viktiga. Det är inte viktigt att få svar på varje fråga, för jag har svaren på dem själv egentligen, va? Och det är att, finns det ett datum som man inte kan förbigå när det gäller lockdown till exempel, eller kan det fortgå hur länge som helst? Svaret på det är att det kan inte fortgå hur länge som helst. Ja, det är ju klart. Det är klart. Och Ryssland där, jag har svaret på det, han sa ju det själv, försvarsministern, att vi måste träna för markstrid i Sverige, så att ja, det är väl tanken att vi ska göra det då, så att vi har kanske ett hot eller inte ett hot, men vi får inte reda på det, och det tycker jag är tarvligt. Och sen vaccinerna har jag ju svaret på, de som fick narkolepsi, de fick ju ingen hjälp. Och sen har vi protokollen som saknas för när de har möte med YouTube, till exempel regeringen. Finns inga protokoll gjorda då? Det har jag kollat upp. Finns inga protokoll på någonting, vad som är sagt. Och sen var vi lånar dessa miljarder ifrån. Det är ingen som riktigt vet. Jag har ringt för Finansdepartementet om. Och när inte de själva riktigt kan lämna ut och säga vem de lånar pengarna av, då blir man ju lite så här mörkrädd. Och speciellt när man ringer och frågar, finns det ingen som har koll på allting? Lite grann, alltså bara lite grann, övergripande koll som det heter. Det är ju som sagt, det är klart att det finns människor som gör det. Däremot är det inte nödvändigtvis alltid, det finns en person du kan ringa till som har svar på alla de här frågorna. Men du tror att det finns någon som har svar på alla de frågorna, just en person? Det är enkla frågor. Regeringen fattar ju beslut som ett kollektiv, så att ja, det är ju i grund och botten så, ja. Så är det klart att det finns personer som har koll på alla de frågorna. Det handlar ju också om en ansvarsfördelning. Jag skulle ju kunna ge mig på, och jag har ju hyfsat bra svar på alla frågor du ställer, men det är inte mitt ansvar att svara på dem, och därför ska jag inte ge mig ut och svara på dem. Okay. Jag har ändå några poäng i nationalekonomi jag skulle kunna ge mig på och förklara hur statsskulder går till, men det är inte mitt ansvarsområde att göra. Då blir de sura på mig på Finansdepartementet. Jag förstår det. I förklaringen där. Ja, jag förstår det. Ja, men det. Jag ber inte dig om det heller. Men då kan jag göra lite specifikt då, bara på just kulturrådet här. Vad är det som händer där med kulturen där? Hur ska det bli det här med lockdown-grejen i det här tillfället som ska vara en vecka nu bara? Det började väl igår, va? Att 10 kvadratmeter sa de ju. 3,3 gånger 3,3 meter då. Ska man väl ha runt omkring sig, va? Ja, precis. Men det gäller ju då inte allmänna sammankomster där de flesta kulturarrangemang ingår. Utan där gäller ju än så länge fortfarande 8 personer. Så även om man har en lokal som är på 3 kvadratkilometer så får man bara vara 8 personer där?
Så länge som det betraktas som en allmän sammankomst, som då till exempel en konsert eller något annat, det stämmer. Men är det ingen som i kulturrådet då, som säger till Löfven och grabbarna där uppe att det här är ju ologiskt, va? Jag menar, 8 personer, man får vara på 10 kvadratmeter, får man vara en person normalt sett, va? Men om man har 10 kvadratkilometer, men det står en kille i törn och spelar akustisk gitarr, han hörs inte ens bort till slutet av det här stora fältet han står på, då får man bara vara 4 personer på det fältet, va? Eller 8, eller vad det? 4 är det va nu, va? Eller 8, eller 10 är det va nu, va? Det är det nya. Är det 10 nu man får vara? Det är 8 personer. Är det 8 personer? Det är väldigt mycket fram och tillbaka, så man vet ju ingenting längre. Men det logiska i det blir så dumt, så att hur ska man kunna följa det här när man bara skakar på huvudet? Man hör själva grejen att man får vara 10 kvadratmeter per gubbe, tror jag han sa. Det var så att man ska vara 10 kvadratmeter, ska man ha en affär. Så är en affär på 50 kvadrat får man vara 5 pers där inne. Och så. Men står det någon och spelar då, om man säger så, i en större lokal som är kanske på 1000 kvadrat, kan vara en gigantisk lokal, då får man bara vara 8 pers. Nej, men det är vi först medvetna om, och det är också en synpunkt som har framförts av väldigt många. Vi har ju också haft likråd, bland annat Stockholm Live då, som äger Globen och arenorna, har framfört den synpunkten. Vi är ju mycket väl medvetna om det. Just nu så prioriterades smittspridningen, är ett så pass kritiskt läge att man har valt att prioritera alla åtgärder för att stoppa smittspridningen just nu. Däremot så den pandemilag som just har klubbats i riksdagen, i den så finns det möjligheter för att genomföra. När smittspridningen blir ett annat läge så kommer det finnas verktyg för att kunna öppna upp. Men tyvärr är vi inte riktigt där än. Men smittspridningen förr i tiden mätte man ju alltid döda och sådana som var på IVA. För det måste ju vara egentligen det mest intressanta. För en smitta, hur den sprids, speciellt om man inte kan mäta heller de positiva resultaten, är ju väldigt hög procent på att de inte stämmer. Och det är ute överallt, och det vet ju folk om. Det är ju alla läkare helt överens om. Och han som gjorde PCR-testen till exempel, han säger ju det själv innan han dog då, lägligt förra året och precis innan. Att man kan inte kolla om det blir positivt just på en viss virus, va? Och det här måste ju folk tänka på också innan de stänger ner, att att det ökar så mycket positiva resultat som inte stämmer. Då blir det väl konstigt, för då baserar man ju sin nedstängning på någonting som inte stämmer. För mig är det också ologiskt, va? Är det inte det? Eller? Ja, jag får ju ändå utgå ifrån att de siffror som regeringen har på sitt bord i alla fall någorlunda stämmer, även om det finns en felmarginal. Det kan ju liksom inte riktigt sätta igång och ifrågasätta från mitt hörn på kulturdepartementet. Nej, det förstår jag också. För det jag menar. Men hela min den här tanken med det här samtalet förut när jag ringde till växeln här, det var egentligen för att se om det finns någon som har övergripande, för att man måste ha en övergripande känsla för att kunna lotsa den här grejen vidare. Till exempel, bara en av frågorna är om Ryssland verkligen är på väg här nu, så vi behöver träna för markstrider. Gäller det 10 kvadratmeter då med för varje soldat till exempel? Nej, förstår du vad jag menar? Vi måste ha en övergripande grej. Och är det så att vi ska ha markstrider i Sverige nu, då kan man ge upp allting. Då behöver man inte tänka på det här. Vi ska ha pengar och betala hyran. Då gäller det bara att försöka få tag på en bössa så fort som möjligt. Ja, alltså vad gäller de... Jag får upprepa det. Det kanske inte riktigt är så att det går att få svar som enskild medborgare på alla de här frågorna på ett ställe. Det kanske finns någon, men jag kan inte spontant komma på vad det skulle vara. Så där får man höra sig av. Det finns en arbetsuppdelning inom regeringen och inom regeringskansliet mellan departement, och sen så har vi så fördelar departementet ut det på myndigheter. Men om man är en annan då, om man inte är en vanlig medborgare utan man är kanske någon med dignitet, säger vi. Kan han ringa till någon någonstans som har full koll och skulle kunna svara på de här 5 frågorna? Om det finns en gräddfil med det. Ja, nej, det finns ingen gräddfil eller något särskilt nummer man kan ringa till regeringskansliet. Så ingenting som jag har tillgång till i alla fall. Okej.
Så att man kan ge upp hela den tanken då att det finns någon där som har full koll. Då hoppas man ju liksom att statsministern har full koll, för han sitter ju och beslutar och spikar väl spiken i kistan då varje gång. Och, nej, men som sagt, det kan finnas full koll utan att det finns personer som du kan prata med som ger dig den här samlade informationen. Utan, och det handlar ju precis som jag sa också om att vi har en uppdelning av vem som ansvarar för vad, och vi vill se till att rätt information också når ut. Därför börjar jag inte prata om internationella valutamarknader, även om jag känner att jag har ett hum om det i alla fall. Okay. Ja, för du vet, man får ju inte till exempel, man får inte heja på självmordsgrejer på nätet längre. Alltså man får inte gå ut och säga någonting så att någon ska ta livet av sig och så. Men då tänker jag så här att när staten säger att nu är det lockdown för många och yrkesförbud för en del, va? Det manar ju faktiskt till att många kommer att ta livet av sig. De blir väldigt deprimerade och så. Hör det inte ihop? För det är det jag menar. Olika departementen borde ha koll på vad som händer med folk mentalt när man stänger ner. Så Dernevik borde ha väldigt stora snack med Hallengren angående just självmordsbrott. Det är klart att vi har en diskussion över departementsgränserna och inte minst då med närliggande områden, alltså näringspolitiken, arbetsmarknadspolitiken, socialpolitiken. Det har vi ju. För jag menar, om någon blir sjuk i corona till exempel, då kommer ju ambulansen på en gång, för då ligger man ju risigt till. Ja, om jag nu inte kan betala hyran eller mat hemma, och mat behöver man ju ha, det tar ju bara 3 dagar innan man blir helt slut, va? Och 3 veckor så dör man ju utan mat, va? Och då tänkte jag, om man inte har någon mat eller någonting, och då ligger man ju risigt till, precis egentligen som en coronapatient. Egentligen är det nästan samma sak, för att det är kaos, man kommer att dö helt enkelt. Och då är frågan, det kommer ju ingen att hämta mig då om jag ringer och skriver, eller om jag ringer till någonstans inne i regeringen någonstans och säger att det går åt helvete för mig nu här. Hjälp mig, jag har inga pengar. Jag har ingen mat. Och då säger de att då blir man hänvisad till socialen, vet du. Och där har jag kollat upp, och det är 9 av 10 får ju inte hjälp. Och det är Hässelby Vällingby vi kollar då. Och det är ganska läskigt då om det sista vad kallas för nätet som man ska kunna, skyddsnätet helt enkelt. Om det är så stora masker så att det finns ingen skydd, då blir man ju helt förskräckt. Och då kan ju det här bli en triggning för att folk ska ta livet av sig, och det är förbjudet. Men man gör så här och skrämmer folk, då man skrämmer folk till att ta livet av sig, och det är förbjudet. Vad säger man om det? Vad säger du om det egentligen? Vad säger du om det? Ja, det är ett lagstiftningsområde som jag inte har koll på, men allting är ju möjligt att prova i domstol. Ja. Men tar de upp det egentligen? Jag tycker varje gång man överklagar till med en parkeringsbot, så får man bara att det spelar ingen roll att din tjej var inne och skulle föda barn. Du stod olagligt utanför SÖS då, och då har du liksom 1200 spänn. Så är det. Ja. Ja, nej, ja. Det kan jag inte säga om, men jag kanske hur det skulle falla ut, men möjligheten finns ju där. Ja, jag ska inte sno hela kvällen för du måste göra något annat. Klockan är väl nästan hemgång nu, var det inte det? Ja, jag blir kvar ett tag till idag tyvärr. Idag är jag på kontoret. Okay. Så att det blir ett tag till. Du ska ha cred för att du svarar i alla fall, tycker jag är dunder. Bara det. Ja, men självklart. Det är en del, del av mitt arbete. Ja. Men hör du, bara för att göra allting kortare än vad det skulle kunna blivit ändå, om man säger så. Då finns det alltså inte någon presstjänsteman eller presstjänst eller sakkunnig eller vad heter de, såna här kommenterare. Nej, men det ska ju finnas alla möjliga, tycker man. Men det finns ingen sån, de andra ord, som kan svara på allt. Som kan svara på ändå frågor som kan svara på alla de frågor du har. Det är inte med reservation, så att det är sånt jag inte känner till. Tror jag inte vi gör det, nej. Utan det får man höra av sig till respektive ansvarigt departement. Och det betyder ju att min huvudgrej som jag hade när jag ringde in, att inte det finns någon. För att det är inte frågorna i sig, för de är så enkla, så det kan ju vem som helst svara på. Men det finns ingen som håller ihop allting egentligen riktigt. Ja, alltså jag vill inte sätta lika med tecken mellan de två. Det betyder inte att det inte finns någon som inte håller ihop dem, bara för att det inte finns en person som kan svara när personen från allmänheten ringer. Ja, jag har blivit kopplad lite överallt där, och det är ingen som kan det faktiskt.
Ja, men du svarar i alla fall. Det är jag tacksam för. Hör du, vad heter det? Vi får se nu om det finns några överlevande i hela artistbranschen sen då, och reseindustrin. Och nu är det restaurangerna också som man ska stänga ner. Och det är ju... Det, alltså det, och det här med jag menar med att örat ska veta vad ögat ser och ögat ska kommunicera med foten och händerna när du kör bil. Det är jätteviktigt när det gäller en regering. För nu när de stänger ner restaurangerna till exempel, ja, då blir ju musikerna ännu mer drabbade. Och när man stänger ner musikanter, då blir ju restaurangerna också drabbade. Speciellt de som är musikpubbar och sånt, va. Och de har ju leverantörer under sig. Så att det är en kedja som heter duga. Och därför gäller det ju att den här kedjan i regeringen då, att Magdalena Andersson till exempel måste ha full koll på massor med saker. För har inte hon det då, då om hon bara har i sitt fack, om man säger så, då blir det jättekonstigt beslut. Vet du. Så är det ju för oss inte, i synnerhet inte för Finansdepartementet som beslutar om budgeten som innehåller alla områden, utan vi i Finansdepartementet har vi en väldigt, väldigt löpande kontakt med. Ja, men de kan ju inte ha någon koll egentligen på Finansdepartementet, eftersom det finns så mycket människor som inte har en krona idag. Då kan de ju inte ha någon koll, för då hade de haft en krona idag. Ja, det får stå på Finansdepartementet i sådans fall. Jag ska släppa dig nu. Du får gå hem och käka sen. Eller i varje fall ta en korv på, i någon slags halvlekspaus här nu. Någonting, jag vet inte vad. Hör ja, du? Man kan få förlunda sig. Ja, tack och förlåt som de säger i Finland, va? Jag är jättetacksam att ja, du men, finns. Tack och ja. Detsamma. Men du ser i alla fall vad jag menade med det hela. Du förstår själva. Jag förstår absolut. Jag förstår frustrationen, det är inte det. Ja, det är bra. Ta hand om det, hörs vi igen. Vi gör det garanterat. Har du detsamma? Ja, hej på dig så länge. Ha det gott. Hej då, hej då. Hej. Ja, en timme och 6 minuter kanske räcker, va? Jag kommer i alla fall inte få några svar. Så det är ju ganska lönlöst att sitta här och ringa egentligen på just den här grejen. Men det är ju de här frågorna. Och jag ställer dem en gång till. Hela tanken med den här ringningen, jag avslutar med det. Den är ganska enkel faktiskt. Det är att om man har 5 stycken ja-nej-frågor. Egentligen är det bara ja-nej. Man kan göra dem komplicerade också om man vill. Men ja-nej bara egentligen. I stort sett. Det känns inte som att någon på något departement. Och det här är ju grejer som jag har liksom känt på mina gamla ringningar. Så det här är inte bara den här ringningen. Jag vill bara göra det lite uppenbart. Genom att fråga efter någon som hade full koll. Va? Och det finns alltså ingen... Verkar det som i alla fall. Som har full koll. Och hur kan man då styra ett land om man inte har full koll? Hur kan Magdalena Andersson egentligen säga att så mycket pengar ska dit och dit om man inte vet hur mycket pengar som går åt där och där? Hur kan försvarsministern gå ut med det här att vi kanske eventuellt hamnar i krig med Ryssland? Varför nu skulle du hamna i krig med Ryssland fattar jag inte alls. Men ja, vi kanske gör det, vem vet. Varför ska han gå ut med det nu? Precis just nu när alla mår så skitdåligt och alla företag går i konkurs. Är det för att skrämmas? Men det får man inte göra. Man får inte skrämma folk till självmord. Men det är ju det. Hur många tänker inte på att ta livet av sig om det skulle bli krig nu? Vi klarar inte av ett krig. Det gjorde vi kanske för 200 år sedan. Då slogs man lite grann i Stockholm. Men de i Göteborg visste inte ens om att det var krig, va? Nu räcker det att man slår ut några servrar. Så funkar inte Sverige någonstans. Vi får ingen mat, vi får ingen vatten, vi får ingen värme, va? Så det rör oss på ett annat sätt idag, va? Så det är mer deprimerande idag. För ett krig idag kan avsluta allting. Inte bara liksom tillfälligt kaos i Stockholm som det kan bli. Om vi blir belägrade här. Utan smäller man Stockholm då man smält hela Sverige. Och servrarna ligger inte bara i Stockholm. De ligger överallt. Men 2 eller 3 stycken servrar som går i luften. Så har vi ingen mat och ingen vatten. Lycka till, säger jag bara. Så min ringning var alltså mest för att poängtera att det finns ingen som har övergripande. Och har de inte övergripande, då kan de inte styra ett land. Det är så enkelt är det. Det är that's a fact, som han brukar säga. Vår kära status quo. That's a fact. Så att mina frågor i sig, jag kan ta dem också för att visa hur lätta de är. De står i och för sig här. Jag skrev in dem. Men de är enkla. Finns ett datum som vi inte kan gå förbi när det gäller lockdown, eller kan detta fortgå hur länge som helst? Ja, det är klart det finns ett datum. Man kan ju inte hålla på hur länge som helst. Jag menar, Sverige kan inte blöda hur länge som helst. Det kommer gå åt helvete helt då. Nu har det bara gått åt helvete delvis, men då sticker det helt, va? Och det är många länder ute i Europa som då, det är kaos. Alltså det är inte ens bra
Det är inte ens okej. Okay. Det är kaos. Så det datumet borde ju finnas. De måste ju ha en plan. De kan ju inte bara stänga ner och säga vi stänger ner framöver. Då måste vi veta att det finns en plan, va? Det är ungefär som du kör bil, va? Du kan inte köra hur länge som helst och vägen tar slut till slut, va? Fast man planerar. Så du kan inte blunda när du kör och bara köra på liksom och tycka 120 km i timmen funkar hur länge som helst. Det gör det inte. Helt plötsligt blir det 30, jag lovar. Där står polisen kling och klang om det inte står något annat där. Så att, ska vi se här. Ska vi se här, står det så här. Laggar hela tiden, hör ej. Gör det? Ska vi se, funkar inte alls via dator, men nu, jaha, där ser man, hör inget. Dum, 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 dum. Då kan jag fråga, hör ni någonting? Jag fick ett meddelande precis här nu, ett hemligt meddelande från min hemliga sekreterare. Hon kom förbi här och så gjorde hon så här. Så skakade hon på huvudet, betyder det alltså att man hör ingenting? Ska vi se här. Nej, något på gång. Ja, censur. Ja, det kan det vara i och för sig. Det kan vara tekniken också. Det kan vara tekniken här. Vill höra laggar. Vi gör så att jag lägger ut den här på YouTube. Om det är någon som undrar. Jag gör så här. En sekund. Ska vi se här. Dum, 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 dum. Jag vet inte, hörs det? Jag tror inte det, va? Det blev tyst, va? Mm. Ja. Då säger vi så. Jag ska lägga en till här. Hörs det nu? Jag tror inte det. Hej då, vi hörs sen.